Og Jesper, giv os lige din mening om kampen her. Jag tycker vi börjar bra. Sen tycker jag det går lite fram och tillbaka hela kampen. Och, men det var bra med 3 poäng. Men også en kamp, som kunne være gået begge veje. Altså, det er hele tiden jer, der bringer jer foran. Det er hele tiden jer, der fører an. Men Herlev aldrig ud af kampen. Nej, de giver sig aldrig. Utan det gælder at være med i 60 minutter, når man møter Herlev. Og, men det gjorde vi da. Og i dag, der kan man sige, bliver I også hjulpet lidt på vej af de her mange udvisninger til sidst. Men et opgør, som I vel er godt tilfredse med at vinde? Ja, jo, men absolut. Det är härligt att vinna. Det var mycket utvisningar nu i slutet framförallt. Nej, men det var en het match. Ja, det kan man ju säga. Hvis det nu är att stillingen är som det är, I blir 3'er, Herlev blir 6'er, så är det ju alltså också en kvartfinal som väntar om små 14 dagar. Vad tänker du om de möjliga uppgör mot Herlev? Jag tror lite matchen idag visar att de flesta vet ju att det ser ut som det kommer bli vi som möts i kvartsfinal och nu kunde man känna lite på matchen idag. Det var mycket känslor och det kommer nog bli en kvartsfinal. Och de senaste 3 uppgör I har mött hinanden har varit supertätte. I dag är ingen undtagelse, så hvis det blir kvartfinale så vill jag glädja mig. Tack för snacken och tillycka med sejren, Jesper. Ja, tack så mycket.